vi ska hinna till fiskaffären. Jag får lite vatten, Jori. Vad var det för den där hinken där? Riktigt nice. Så, du sitter så högt upp, Martin. Kan man ta en öl i båten faktiskt. Spännande alltså. Perfekt. En ny dimmig dag har grytt på Anholt. Martin är trött, men redan på benen. Med en videohälsning. God morgon, hälsningar. Hoppas ni har det bra. Jag har vaknat upp här. I alla fall jag har vaknat upp här på Anholt. Vart på toa och vi ska göra oss i ordning och åka väg till Läsö idag. Ha det bra. Joni som fortfarande avnjuter sin skönhetssömn i förpiken måste också upp. Istället blir det moln. Kan du se det risk för regn idag? Ja. Snart klarnar det upp och efter frukost ska bara cyklarna lämnas tillbaks. Grabbarna upptäcker att Anholt faktiskt ser ut som en cykelsadel i formen. Vilket påminner om dagens seglingsetapp. Från Anholt kommer färden att gå mot nordnordväst, upp till Läsö, där skaldjur från den beryktade fiskaffären Torsens fisk hägrar. Men det finns ju skaldjur på Anholt också. Ska ni inte köpa lite här? Vill du ha kräftor, Joni? Nej, vi skippar det nu. Ja. Vi tar det när vi kommer till Läsö. Vi tar det nästa gång. Då kör vi. Hej då, Anholt. Adjö, adjö. Ja, det var det. Det var det. Det var det hit. Ja, vad härligt. Det har varit på Anholt och vi har gått i öknen och... Vart ska ni ta vägen idag då? Ja, nu ska vi upp till Läsö. Läsö, ja. Där har ni varit förut. Ja, det känns bekant på något sätt. Ja. Det ska bli roligt att komma dit igen. Och vad är uppdraget? Ja, vi ska hinna till fiskaffären. Ja, den har vi hört förr. Vi får se hur det går. Japp. Ja. Men vi har ju en liten backup-plan. Jaha. Ja, det tar vi sen. Ja. Det låter ju spännande. Seglingens första del går genom öppningen i revet, den så kallade slussen. Där det är så grunt att botten syns från båten om man tittar ner. Med kameran ner i vattnet ser det nästan skrämmande grunt ut. Hur går det med seglingen nu då, grabbar? Vi är ute på Kattegatt igen. Vi har lämnat Anholt. Man ser bakom oss där. Det blåser sydväst i. Sydväst. Lite måttlig vind. Båsen 4-5. Mm. Och vi funderar på att sätta upp spinnaken. Japp. Vad säger du? Ja, jag tycker det. Ja. Det går för sakta. Ja. Helt enkelt. Så kan vi inte ha det. Eftersom GPSen säger att i den här farten så kommer vi att framme 18:43 och det är långt efter fiskaffärens stängningsdags. Det här är inte acceptabelt. Nej. Sätter vi spelaren kanske vi kan göra lite grann på den tiden. Vi provar väl? Ja. Bra jobbat, grabbar. Spinnackarna uppe. Den här kommer jag på dig. Men oj, Martin. Det var... Kan jag få lite vatten, Jori? Ja, visst. Kan jag erkänna. Ja, när solen gassar på sig vet du, och man har en sån här fin segling, då kan man ta en öl i båten faktiskt. Ja, så jag har. Riktigt nice. Det här är riktigt nice. Ja. Spinnackel, storsegel, gör runt 6 med lätta vinden. Ja, det är otroligt. Så verkar läget betydligt lugnare nu då än sist? Det enda problemet är...
fiskaffären som alltså stänger klockan 4. Och enligt GPS, om ni fortsätter på den här parten, raka spåret, så blir det 17:30. Alltså 1,5 timme efter stängning, tack. Ja, vi lär inte komma dit i tid. Nej, inte till tid. Det blir en strålande dag på Kattegat och under flera timmar syns inte land åt något håll. Bara horisonten och ett och annat fartyg. Med så stabilt seglingsväder och spinnackern uppe kan grabbarna koppla av en stund. Båten seglar i stort sett själv med autopiloten som håller kursen enligt rutten som satts på GPS-plottern. Men det blir inga långa tupplurar. Det gäller att ha konstant uppsikt åt alla håll. Saken är klar. Det kan inte bli vackrare väder. Men kan man få se också hur det ser ut inne i båten, Martin? Navigationsbord med plus AIS, kommunikationsradion där och byssan. Mm. Diverse kameraväskor och där framme, det är ju där som Joni sover i förpiken. Går vi ut kanske lite grann? Mm. Titta vad som händer här ute. Då ser vi att Joni han ligger här och sover. Har det gott? Ska man ha när man är ute och seglar. Speciellt i sån här vind så det är bara att koppla av medan autopiloten styr. Och någonstans där framme har vi Läsö. Vi måste köra runt ett grundområde här för att kunna komma dit säkert. En liten omväg men kan det vara värt. Grabbarna har bland annat en sorts fusk-AIS ombord som gör att det går att följa deras resa på internet. För att testa att det verkligen fungerar ringer Martin upp familjen hemma. Jag ringer upp min fru här, Jeanette. Hon är hemma i Göteborg. Hej Martin. Hej Jeanette. Hur går det? Ja, det går bra här. Jag sitter och tittar var ni är någonstans på Marine Traffic. Ja, vad bra. Ja. Ja. Kan du se vad vi är just nu? Ja, vi kommer snart fram till den där lilla, vad ska jag säga, spetsen där det går ut en liten term där. Ja, just det. Precis. Vi ska runda ja. Vi ska gå runt de här grunda reven bara där så svänger vi in sen mot Läsö. Det står att ni gör 6,6 knop. Ja. Då får ni ha det så bra. Ska vi ta ner spinnaken här alldeles strax? Ja, just det. Ja. Ja, men det var kul att kunna följa här. Nu har ni hoppat fram en bit till. Ja, precis. Ja. Ja, ha det så bra. Ja, ha det så bra. Hej då. Hej då. Så. Det var det. Solen har gått i moln när Joni och Martin rundat Läsös östra udde. De lovar upp mot Österbyhavn. Den sista biten blir det kryss. Perfekt! Vad sa du? Du sitter så högt upp, Martin! Ja, fin utsikt där och därför. Ja, visst. Det är fin utsikt. Jag sitter där nere, ja. Det lutar ju rätt så bra ner. Här har vi ju Läsö, Joni. Ja. Faktiskt. Vad härligt. Ja. Igår åt vi kött, så idag ska vi äta fisk. Vi ska till fiskaffär. Innan de stänger? Innan de stänger. Känns det igen på något sätt? Ja, det blir spännande. Kommer vi hinna? Klockan är alltså nu 5:20. Oj. Ja, det är rätt mycket båt. Ja. Ändå. Väldigt mycket mer än på Anholt i alla fall. En del ligger långsidigt, så att då är det ju ganska lyxigt ändå.
Joni och Martin är i hamn på Läsö. Det har börjat regna lite grann, men nu gäller det bara att försöka hinna till fiskaffären. Ja, då går vi och ser om de har någon fisk då. Ja, det gör vi. Det börjar regna precis när man kommer innan. Ja. Nu blir det spännande. Ja, det är lite bra. Skynda på nu, grabbar. Är ni framme snart? Ja, det är fiskaffären. Tusens fisk. Det är lite bra, Tore. Ja, kan man inte vara ställd. 10-6. Nej! Klockan är nu. Den är nästan 6. Ja. Ja, det är ju typiskt alltså. Som vanligt med andra ord. Och där kunde detta ha varit slutet på den fina sagan om skaldjur till Joni och Martin. Men som grabbarna sa i början, då fanns ju en slags backup-plan. Ja, man vet ju aldrig sådana affärer. Nej. Det kan finnas något som har slängt på baksidan eller så. Kan det vara så? Ska vi gå och undra hur det här ska gå? Där är det. Det kan inte vara någonting där under backarna. Men var det något av den där hinken där? Som de har gjort. Hur kommer man dit? Det var spännande alltså. Ja, grabbarna hade faktiskt fuskat lite grann och ringt fiskaffären i förväg. Som la undan en laddning godsaker i en hink. Oj, kolla! Där finns det grejer! Wow, underbart! Ja, där ser man. Det mesta löser sig när man är ute och seglar. Ja, Martin. Vad har du här på bordet då? Här har vi allehanda delikatesser från Torsens fisk i Läsö, Österby. Mm. Som jag tycker är en av världens bästa fiskaffärer helt enkelt. Och vi har då fått underbara sådana här kräftskärtar. Många är det. Massa krabbdor. Vi har också smörfisk. Jag har den ätit upp min. Du har kvar lite grann. Jag vet inte vad det ser så gott ut på bild, men den smakar ju helt underbart alltså. Ja. Smörfisk. Yep. Finns inte att få tag på i Sverige. Så har vi H.C. Andersen här i burken. Får han plats där i? Ja, precis. Det tror man inte, men det gjorde han faktiskt. Han smakar väldigt gott. En lille dansk. Mm. Och sådana här mackar då med färs franskbröd med grässkärtar och lite aioli. Något av det godaste man kan äta. Ja. Med kvällstopp på detta i Kattegat är dagen fulländad. Men missa inte nästa avsnitt. Då kommer vi att se hur fiskaffären ser ut när den är öppen. Och Joni och Martin ger sig ut på den sista dramatiska etappen. Jag får inte vara med ombord längre. Mitt emellan Läsö och Göteborg.